Vi säger välkommen hit Andreas Utterström som är journalist med USA Fokus och Elisabeth Valentin, statsvetare och PR-konsult. Uppgiven Obama, man har sett det förr. Alltså, varför har han så svårt att få igenom de här skärpningarna? Det är för att det är politiskt självmord för de som sitter i kongressen att rösta för restriktioner. Och det beror på, som jag ser i alla fall, att det här med vapen, det sitter väldigt djupt i amerikaners DNA. Därför att om man ska generalisera grovt och jämföra amerikaner och svenskar, så skulle jag säga att svenskar uppfattar staten som god, medan många amerikaner uppfattar staten som ond. Det finns en väldigt misstänksamhet mot överheten, och då blir vapen en stor symbolfråga. Man vill kunna klara sig själv. Men händer inget med opinionen efter en sån här händelse? Det verkar inte göra det, därför att det är ungefär som Lisa sa, det är ungefär samma diskussion hela tiden, och det sitter så djupt rotat. Det är väl som någon slags variant av, alltså, som vi har jantelagen i Sverige. Man får med sig det när man föds, och det är otroligt svårt att ändra på. Mm. Mm. Vad är det där för DNA, Elisabeth Valentina? Ja. Du är den enda av oss som kan veta. jag kan förstå, för det är så svårt att förstå det om man är inte amerikan. Den här stolt historien många av oss bär, den här med vapen, det går långt tillbaka i vår tid. Det är ju skriven i vår grundlag, den här rätten att bära vapen. Det är väldigt svårt att förändra vår grundlag. Och sen man tänker lite många stolta stunder i vår historia från 1700-talet, revolutionära, 1800-talet, vilda västern. Man behövde en vapen för, ja, men du vet, man bodde långt från grannar och det var ett helt annat samhälle. Så man har ju lite den här historien med sig. Men idag är det väldigt svårt att förstå. Du vet, häften av amerikaner som har en vapen hemma. Och samtidigt som vi har så många av de här hemska skjutningar. Mm. Och den här känslan varje gång det händer, nu måste vi göra någonting, nu måste vi reagera. Och först blir det ju opinion lite mer av, ja, men då ska vi göra någonting. Och sen sjunker det igen. Och sen köper folk mer vapen än någonsin. Så man tänker på nu, på Black Friday, det är vår största shoppinghandlingsdag i USA. Nästan 200 000 nya vapen. Det är det man går ut och shoppar. Som folk gick ut och shoppa. Mm. Och det säger någonting, trots allt det här, det händer någonting nästan varje dag. Så det är väldigt, samtidigt som alla säger, vi måste göra någonting. Folk rusar och köpa, så jag ser lite den där konflikten. Men du växte upp först i Massachusetts i norr och sen flyttade du till Texas. Hur stor var skillnaden och hur påverkade det? Ja, jag har ju sett både. För det är väldigt delstats. Det är ju inte bara en lag för hela, utan det är delstatsbaserat. Massachusetts, var jag växte upp i norr USA, det har väldigt stränga lagstiftning. Man såg ingen vapen och sen flyttade man till Texas. Vad det finns överallt. Folk har ju dem i fiken. Man har ju specialanpassade handväskor med vapen. Och det är också påverkar man psykologiskt. Att alla som du möter där ute när man är lite arg och står där i kön kanske har en vapen med sig. Så det är inte så mycket bråk i ICA-kön? Nej. Men jag tänker, i handväskan går det ju bara ner ett litet vapen. Ja. Men alltså, det handlar ju om stora automatvapen. Ja, det är det också många känner. Det är därför Obama säger den här med common sense lag. Det är en skillnad mellan en pistol och en jättevapen. Och det börjar bli den där debatten. Andreas, du följer politiken och det gör du också, Elisabeth. Men hur stor kan den här frågan bli i valrörelsen? Alltså, det är ju ingen bra fråga att ge sig in i om man är Hillary Clinton. Hon kan ju göra någon slags markering att det här inte är okej som hon har gjort. Och kanske sagt att man borde införa någon slags skarpare vapen eller bakgrundskontroller, men mer än så blir det inte. Därför att det blir ofta så att vapenlobbyn är otroligt skicklig på att attackera politiker som går dem emot. Och de framför ofta argument av typen att om staten börjar nagga de här lagarna lite i kanten, så kommer det sluta med att de till slut har plockat ifrån dig allting. Så att man tror att det är liksom ett sluttande plan. Och det där argumentet är många väldigt mottagliga för. Det finns andra argument också från vapenlobbyn. Vi ska se hur Obama har skildrats i en av NRA:s tv-reklamer. Are the president's kids more important than yours? Then why is he skeptical about putting armed security in our schools when his kids are protected by armed guards at their school? Mr. Obama demands the wealthy pay their fair share of taxes, but he's just another elitist hypocrite when it comes to a fair share of security. Protection for their kids and gun-free zones for ours. Det hycklarkortet, hur vanligt är det? Ja, men man måste, när vi pratar om den här och opinionen, vi ska inte glömma, vi har ju den här väldigt starka gun-lobby i USA som har väldigt svårt att göra någonting emot. Även de här lagstiftning vi har idag och den här förändringen, det har tagit massor av år. Det är väldigt svårt att göra någonting med den här frågan. Mm. Men finns det inget som kan få vapenlobbyns inflytande på politiken att minska?
ja, men det krävs nästan en riktig folkstorm som är inte riktigt hänt ännu. Det är en väldigt stark lobby och många politiker, som du säger också, det är nästan orolig att röra den här frågan. Mm. Michael Bloomberg har ju försökt, den gamla borgmästaren i New York som är miljardär och därmed har liksom dragit helvete pengar på banken. Han har ju gått emot NRA, men det är nästan någon av hans kaliber som behövs det, för att han behöver inte bry sig om vad de tycker. Men du, nästa vecka är det valdebatt igen. Alltså, nu ligger det så nära in på det här dådet. Kommer det upp, tror du? Kommer frågan att finnas på bordet då? Ja, det tror jag. Men då tror jag att kandidaterna kommer förflytta fokus från vapenfrågan och säga att vi måste istället prata mer om psykisk sjukdom, vi måste prata mer om terrorism, vi måste prata mer om vilka som kommer in i landet och hur vi har koll på dem. För det är ofta så det blir, att man försöker flytta fokus till någonting annat. Jag känner mig ganska säker på att det kommer bli exakt samma sak den här gången. Så ska vi sluta så här pessimistiskt, det kommer inte att hända någonting den här gången. Men det känns som den här kan vara lite av en, ja, den här som gör lite förändringen, hoppas jag, eftersom det som du säger, det ligger så nära in på med alla debatterna och valet, och det känns som Lisa sa, vi måste göra mer än att bara liksom tänka och be. Vi säger tack så mycket, Elisabeth Valentin och Andreas Utterström. Tack så mycket.